Mami. Det är roligt. Vad lägger testarna, han får lite kli. Mm. Det var gött. Det var gött. Börjar flugorna komma, älskling? Ja, framförallt på Snowy. Det är hans färg tror jag som är mer tilltalande. Mm. Hur känns det att ha hönsen ute, älskling? Alltså jag hoppas ju att de ska typ vara mer ditåt än hitåt. Ja men alltså de kommer nog gå ut i hagen och plocka bajs och sånt. Jag tänker att det är mer attraktivt för dem att vara där än där. Mm. Vi kan inte ha dem nära oss där. Vi får se. Vi får se. Ja, jag tänkte passa på att rensa där inne idag då. Mm. När de ändå inte är där. Om de blir lite modigare sen. Går det iväg. Och jag ska börja och jordfräsa. Och sen så ska vi sätta potatis. Japp. Ja. Slut. Ja. Vi låter väl dem vara och så får de... Får vi se vad som händer. Det här är ju högst tillfälligt eftersom att vi ska ha inhägnad som går så att vi kan hänga in dem lite överallt. För det är ju risk att de springer där vi inte vill ha dem och att det kommer andra djur som kan nypa dem. Oj! Den väl? Det gick ju ganska bra. Och här har vi ju våran produktion. Ja, det var väldigt gött. Lite mat Anna har slängt in. Till dem. Nu ska jag bara till Kevin för där är Nova också. Ja, spring bort och säg hej. Nej, på med kåpor och så kör vi igång och fräser lite jord. Anna,
lagt lite hö med mycket näring i. Det bara droppar av det så här. Ja. Riktigt. Det ligger, kolla här. Det ligger ett tunt topplager. Ja. Sen är det dyblött. Ja, på gott och ont. Så det är väldigt bra att lägga. Men ja. Det ser ju så jävla skilt ut, men det får vara värt det. Ja, det tror jag. Så nu ska jag ju då direkt så sallad i de här två, tänkte jag. Mm. Och lite mer gräslök och rabarber. Mm. Ja. De håller sig hönorna där borta. Mm, ja. Jättebra. Men vad härligt, älskling. Det började, du har trimmat och grejat och donat och klippt. Jättefint. Och jag har kört över landet en gång här. Noah och hans kompis gick och plockade lite sten. Så nu är planen att jag ska köra en gång till. För nu har jag liksom kommit ner i en rätt höjd. Nu vill jag köra lufta upp det en gång till. Sen så får vi bestämma vart vi sätter potatisen. Anna har ju varit och köpt både King Edward och Princess, var det va? Ja. Princess var ju en färskpotatis, alltså att den kommer tidigare. Och många, som många vet, så har vi inte börjat förrän nu. Men det var som de på Axving sa. Mm. Att inte ens de som håller på själva har satt någon potatis, eftersom att våren är så sen. Ja, vi väljer att ta en liten paus. Ja. Hela rediga. Och passa på att nu vara lösa, för det kommer ni inte få vara sen. Nej. Oj, oj, oj. Hej, vad ni rensar. Han är lite nyfiken på vad den pysslar med där borta. Vi är så himla glada över att vi har detta, den här lösdriften, det här hängeskjulet som gick ut. Där hästarna kan gå in här i skuggan och bara vila ifrån flugor, solen och ta det lugnt. Och sen givetvis de alltid har färskt vatten. Går det, älskling? Becke håller på att leka med barnen där. Under tiden som jag har jordfräsat och gjort färdigt det, så har Anna börjat göra en liten grind. Varför hon gör en grind är för att vi tog in kaninerna, för de var så himla varma där borta. Och då släppte vi in i spilterna i stallet, och då ville Anna göra en dörr. Vi kan släppa in dem. Så där är vi. Och så var min plan att jag skulle ta grollen nu och börja och kupa. Men när jag skulle starta den här så insåg jag att batteriet var slut. Så den är död. Och den måste laddas upp. Och jag kände att jag orkar inte krångla med det nu. Så jag får köra in den och så får jag se varför han suger ur batteriet. Om det är så att jag har dödat batteriet, eller om det är så att han tjuvdrar på något vis. Det får vi se. Men som tur var, är det någon som kommer ihåg då vi var inne och gjorde rent där nere, då Anna sa: varför ska du ha två jordfräsar? Ja, då är det så här. Den här gamla har jag ju fräst här med. Och så har jag faktiskt den nya modellen. Eller nya, det här är väl en 80-90-talare. Men den är ju, det här är ju en Husqvarna. Jag har provkört, för jag har dratt två fårer. Han går faktiskt väldigt bra. Den är tvåväxlad. Man har två remmar här. Den inre remmen, alltså, är det litet på fram och stort bak, då går den sakta.
men blir starkare. Hade jag flyttat ut han här till hit, då går han fortare men blir inte så stark. Det kan ju vara exempelvis om man ska fräsa jorden, då är det bra att det går fortare. Min plan är nu att jag ska köra den här även där vi ska så våra grönsaker och sånt här borta. Men i år väljer vi att vi drar det på det här hållet istället. Jag glömde ju säga. Här är ju en kupare. Och jag köpte ju den här. Jag tror jag köpte den förra året utav en här i byn. Så det är kupare med. Och sen så är det fräsverktyg. De här hjulen är ju bara för att kunna driva kuparen. Och sen finns det ju då fräs precis som på den gamla. Så när jag har gjort detta och vi är färdiga och kupat igen här, då ska jag byta till fräsverktyg och så ska vi fräsa mer där borta. Jag vill ju att det ska bli luckrig, fin jord. Och nu den här veckan så ska det bli varmt hela veckan. Och då är det perfekt att fräsa flera gånger så man luftar jorden innan man planterar. Jag är supertaggad för detta. Det är jätteroligt. Då ska vi se här. Tar vi 0, så. Då har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 rader. Ja, jag tror det. Det var hela 10 rader. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 rader. Det gick bra. Det här var faktiskt väldigt roligt. Jag sa det till Becker, han tyckte att jag skulle fixa ordning i grollen, men jag... Alltså det här kändes väldigt jordnära på något vis. Att göra det så här. Det hade varit ännu roligare givetvis med häst och plog som jag har. Bra brötet. Innan vi gör fler rader så tänker jag att jag ska stega hur många potatisar det går ner. För att veta hur många rader vi behöver. Nu har vi gjort 10 rader. Det är inte säkert att vi behöver ha mer än 10 rader. Men vi har ju våra mandel, vi har King Edward och vi har ju prinsess då, en tidig. Så vi börjar stega. Det jag har räknat är ju att det går ungefär 25 potatisar per rad. Så det är ungefär 250 potatisar vi kan lägga. Hur vet man hur många potatisar som går i? Jo, då är det så här. Man sätter ner foten så tänker man att där lägger man en potatis och så sätter man en fot framför. Där kommer nästa. Så ungefär 25 cm mellan varje. Så räknar man hur många potatisar det då går. Det är ett väldigt, väldigt enkelt sätt. Så vi har 250 potatisar vi kan sätta här. Nu går vi och räknar hur många potatisar vi har. Vi tar den tidiga där i. Då står det storlek. 30-50-50. Okej.
2, 3, 4, 5, 50. Vi har 52 stycken färska, tidiga. Det är alltså två rader. Nu ska vi se vad vi har här. 111 stycken kring Edvard. Och så har vi då, vad var det, 53 tror jag det var, prinsess. Så 111, så här har vi alltså 25, 50. Vi har alltså fyra rader och två rader här. Så det är alltså uppe i sex rader. Och så tar vi resten med mandelpotatis. Ja, men det blir bra. Jag tycker vi kör igång direkt. 2, 3, 4, 5. Valles, nu ligger de i där. Nu går vi på King Edward. Helt underbart. Två hela rader med färsk. Fyra hela rader med King Edward. Nu tar vi fram mandel också. Nu har vi, här har vi nog... Oj! Hä? Så mycket potatis är det kvar. Ja, alltså jag vet inte hur mycket det är här, men det är mängder med potatis. Men nu har vi fyra rader kvar. Ska vi göra fem rader? Ja, det tycker jag nästan att vi kan göra, för det är ganska mycket kvar sånt i grönsaker med ju. Mm. Eller ska vi göra sex rader mandel? Jag kan göra två rader till. Mm, kör två rader till. Ja. Men vi ändå har så mycket, och resten kan vi lägga ut om de är satta. Ja, det är bara bortskänkes på längens loppis. Ja, så det kommer till användning. Ja. Jag är så glad med för den högen som vi ställde hit. För det ska nu lägga mellan raderna till potatisen. Alla säger ju att man ska kupa för att få bort ogräset. När vi lägger höet här så behöver vi inte kupa. För då ska höet jobba som ogräsbekämpning. Och så fort nu sen plantorna kommit upp så lägger vi hö mellan plantorna. Och då kommer det inte bli någon direkt ogräs. Förhoppningsvis nu då givetvis. Ja, men det ska inte bli det. Nej. Nej. Och sen så blir det ju näring. Allt hö som ligger här. Det blir ju jord här sen till nästa år. Nu är vi färdiga. Nu har vi lagt ner alla potatisar. Nu har vi alltså sex rader mandel. Vi har fyra rader King Edward. Och två, ja det här har jag kört om. Två rader prinsess. Det är alltså färsk. Nu ska jag köra igen detta. Jag visste ju inte riktigt bredderna på hur brett jag skulle ha. Men jag får kolla mig fram lite grann. Nu börjar vi härifrån och så går vi däråt, så får vi se hur det blir. Det här är så roligt. Det här är så himla roligt. Att lägga igen gick inte helt lika enkelt. Men då gör vi en sån här. Och så kör vi. The same roads every day. We both get there our own way. Thistle and an apple tree. How different two souls can be. But we both grow from the same sorrow if we both.
can be like a tree in the wind. Same old roots, but I can bend, turning to understand and sway together. Deeper through the longer I'm away from you. Yeah, we fight good, we make love better. If we both know we'll be together forever. I can be like the tree in the wind, same old roots, but I can bend, learning to understand and sway together. Nothing worth having comes easy, baby. Nothing worth having comes easy, baby. Men jag håller på där, sa Anna. Hon har rensat här, gjort snyggt, klippt, dratt. Hon har tagit... Ja, precis så där. Sen hade vi ett litet staket där, för att vi hade ju getingar, alltså kid. Och för att de inte skulle fastna med sina huvuden så satte jag ett 60 cm staket under där. Så det har Anna också ryckt upp och trimmat. De här potatisarna som är kvar här nu, de ska till Therese, Annas brors tjej. Hon ska också sätta potatis hemma. Vi ska inte ha mer än den potatisen som vi har satt nu. Som många vet så har vi ju våra stora burar till våra kaniner. Vi var så himla glada för att kunna ställa ut dem här. Det var att idag har väl varit alltså dagens varmaste dag, eller årets varmaste dag. Och de höll på att dö här av värmeslag, de här kaninerna. Så Anna sa att vi måste göra någonting. Jag hade fullt upp med potatisen. Så hon tog på sig att lösa problemet. Det här har Anna byggt idag. Det är alltså grindar till varje kanin. Eftersom att det var så varmt ute så var detta lösningen. Ja, för vi har ju inte riktigt bestämt oss för vad vi ska ha. Annars hade vi ju kunnat ställa in de befintliga burarna. Men ja, vi ska ju inte ha dem där inne. Vi hade tänkt ha dem inne hos hönsen, men det blev alldeles för trångt. Det tog för mycket plats. Så då fick vi göra en sån här lösning så länge, tills vi har hittat en bra plats för att ha burarna. Men ni verkar nöjda. Men de har ju det väldigt stort här, så jag känner att det var ju ganska så... Alltså, det tog det 2 timmar för att de skulle få ha det så här bra. Ja, precis. Det här var en bra lösning. Bra brötet, älskling. Mm, det var bra matta. Jag var jätteglad där inne. Ja. Omkring. Ska vi gå in, Anna? Ja, nu måste jag duscha. Duscha, och vi ska äta pasta pesto. Det gör vi, va? Ja, jag tycker det. Det är enkelt.